I dagens Skogen och kapitalet, vilka är det som kommer vilja jobba i skogen framöver? Vi har med oss Joakim Wirén, du är chefsekonom på Gröna Arbetsgivare. Ulf Aronsson, reporter på ATL. Och jag heter Cecilia Adolfsson, är reporter och programledare på EFN, Ekonomikanalen. Gröna Arbetsgivare, när en arbetsgivarorganisation för de gröna näringarna. Ni företräder 4 000 medlemsföretag med ungefär 30 000 anställda som har verksamhet inom främst lantbruk och skogsbruk. Stämmer. Välkommen hit. Tack. Du, bara lite kort så här, vilka arbetsområden finns det i skogen? Hur delar man upp det? Om vi skulle kunna börja dela upp skogsbruket i ägandet, i entreprenaden och i skogsvården. Så först är det de som äger skog, sen är det de som sköter skog och sen är det de som avverkar och gallrar då i skogen. Och inom de här olika kategorierna så finns det ju flera olika jobb. Så det finns ganska många olika arbetstillfällen inom skogen då. Bland annat då om vi tittar på arbetarsidan så kan man ju jobba med plantera skog, man kan röja skog, man kan köra skogsmaskin, skördare och skotare bland annat då. Men sen kan man jobba med virkesmätning också. Och sen finns det på tjänstemannasidan, då är det ju jägmästare som är den högsta skogliga utbildningen. Men man kan också jobba som inköpare, rådgivare och skogsinstruktör. Så det finns ganska många olika yrken inom skogen. Men hur många är det som arbetar i skogen idag och hur ser fördelningen ut med de här olika kategorierna som du nämner? Ja, men det är en mycket intressant fråga och inte helt lätt att svara på, utan det finns ganska många olika statistikkällor som mäter olika på hur många som jobbar i skogen. När jag tittar så använder jag något som heter BAS, det är SCBs nya sammanställning som mäter då anställda och sysselsatta i skogen. Och då finns det 38 000 sysselsatta i skogsbruket, var 14 000 är anställda. Och det här mönstret med att många fler är sysselsatta än anställda, det går igen i många branscher som har små företag där många är egenföretagare och driver sina företag då utan anställda. Så att den här siffran med 38 och 14 000 är ganska bra att hålla sig i, men det finns några andra saker att ha med sig när man tittar på den då som gör att det egentligen är många fler. För det första så är det här mätpunkten bara i november. Det finns ju betydligt fler säsongsanställda vid andra tillfällen på året i skogen. Det gäller endast för personer som är skrivna i Sverige, vilket vi då kommer komma in på att det påverkar ju skogsbruket det påverkar röjning i ganska stor utsträckning eftersom mycket är utländsk arbetskraft. Och sen är det då personer som är 15 till 74 år och om man håller egen låda så kan man ju möjligen vara ganska många över 74 år som ändå är verksamma i skogen. Så det finns en annan siffra också som är hur man mäter hur många som är aktiva i skogen och då är det 62 000. Men där förstår inte jag riktigt, jag kan lite från sidan här, men du säger 38 000 och nu sa du 62 000. 62 000. Så ja. Ibland så säger man 140 000. Precis, och det är hela skogsindustrin då som är 140 000. När jag säger de här siffrorna så är det endast då skogsbruket som är det vi har. Då pratar vi från att man äger skogen tills att skogen ligger lastad, redo för lastbilen att köras iväg till sågverket eller vad nu virket ska. Så på den sträckan som skogen, de här 70 åren som det står i skogen, som träden står i skogen, där är det så många anställda. Och hur ser det åldersfördelning och könsfördelning ut? Är det en åldrande skara eller är det hur är tillväxten i? Ja, men det är det. Jag tycker man kan se i de här siffrorna också att många som driver mindre företag är äldre. Sen om man tittar på de anställda och sysselsatta så är 16% kvinnor, så det är ju en klart mansdominerad bransch. Då gäller detta både arbetare och tjänstemän och då kan man ju tänka att på tjänstemannasidan är det lite mer jämnt fördelat, men på arbetarsidan så är det mindre. Så det är klart att en överväldigande majoritet som jobbar inom skogsbruk ute i fält är män. Sen är det var 10:e anställd under 25 år. Det är, om man jämför med andra branscher, ganska lågt. Och det hänger också ihop med den här åldersfördelningen i att man kommer in i yrket senare, man stannar i det längre. Om man jämför då med många andra branscher som man har sin första fot in bland annat. Vi tittar på lantbruk som vi också har. Där är det betydligt fler som är yngre exempelvis än vad det är i skogsbruk. Fast man kan tänka sig att branscherna är ganska lika så ser det väldigt olika ut. Och den sista punkten då, om vi tar upp utrikesfödda också, så är det 11%. Så det är ungefär var 10:e också. Och då ska man igen ha med sig att i den siffran är det inte med folk som inte är skrivna i Sverige utan det är endast de som bor här på heltid. Så den är också mycket högre om man skulle ta in utländsk arbetskraft i den siffran. Hur mycket är det som kommer som inlånad arbetskraft och som kommer från andra länder?
Ja, utan att ha exakta siffror på det så är det ju en viktig del för att skogsbruket ska gå runt. Det löser sig inte med inhemsk arbetskraft idag. Och framförallt inom skogsvården, när vi pratar om plantering och vi pratar om röjning, så är ju en betydande del av arbetskraften icke bosatt i Sverige på heltid. Utan man är här under säsong och kommer ibland tillbaka till nästa säsong och ibland inte. Men för skogskedjans funktion så är vi beroende idag av arbetskraft utifrån. Ja, jag satt och funderade på den där kring åldersfördelning och vad ska man säga, inkörsportar. Förr var det ju vanligt med skolklasser som stod för mycket av planteringen. Det verkar helt vara borta. Hur långt tillbaka pratar vi då? Det låter som att det var otroligt länge sedan. Jag vet inte om det var så himla länge sedan. Men potatislovet. Jag kanske är för gammal. Ja, nej, men det är inget jag känner till pågår fortfarande i alla fall. Så att nej, det är nog ganska långt borta. Och det är väl ett problem i att skogen som arbetsmarknad har distanserat sig ifrån det allmänna samhället egentligen. Och det är ju en väg vi måste vandra tillbaka. Få upp skogen som arbetsmarknad på dagordningen. Få upp att här finns det arbetstillfällen som skapar väldigt stor nytta för samhället, för ekonomin, men framförallt kanske för lokalsamhällena och för individerna själva. I att här finns arbetstillfällen om man bara har rätt utbildning och befinner sig på rätt plats. Men som jag förstår på din beskrivning så är nyrekryteringen ett problem. Varför det? Och vad kan man göra åt det? Vill man inte jobba i skogen längre? Jo, det vill man om man känner till att det finns. Vi vet det att skogliga yrken är en sån utbildning att när man väl har fått höra om den och börjat sin utbildning så blir man mer intresserad. Det sambandet finns. Det gäller inte för alla utbildningar att man ska bli mer intresserad av det man läser ju mer man läser, men det gäller för skog. Så problemet är att då få folk intresserade, få dem att börja på skogliga utbildningar i alla delar av kedjan egentligen och sen också påbörja arbetet och fortsätta jobba inom branschen. Så att det ser vi ju på entreprenadsidan, många som jobbar i skogsmaskin, att man stannar där länge sedan när man väl har kommit dit. Man tycker om det, det är en väldig frihet att vara där ute i skogen och köra maskin. Om man har det intresset, och då ingår ju meka och sådär också. Så att när man väl kommer dit så finns förutsättningarna. Men problemet är att för få hittar dit, för få hittar till skogen. Trots att den täcker liksom en väldigt, väldigt stor del av Sveriges yta så är det en väldigt dålig arbetsmarknad. Och vi hör väldigt sällan om de här sakerna, att just arbetsmarknaden också är en viktig fråga när vi pratar om hur skogen ska skötas, hur mycket som ska avverkas, skogens bidrag till ekonomin etc. Vi har ju också arbetstillfällen där i som är väldigt viktiga för ekonomin och framförallt i mindre samhällen. Men då är det redan marknadsföringsinsatser redan i gymnasiet? Och Ja, redan innan gymnasiet så att man väljer rätt gymnasieutbildning för att hamna i skogen. Om man vill ha ett jobb efter gymnasieutbildningen så är ju en skoglig utbildning väldigt bra början. Vi har väldigt bra täckning på dem. Och företagen letar efter engagerade medlemmar som är till stor del självgående, för det är ett väldigt självgående yrke där ute i skogen när man kör. Så att har man rätt drivkraft och rätt inställning så är man nästan säker på att få jobb efter man har gått en skoglig utbildning. Men hur utbildning. Traditionsburet är det? Jag tänker att det kanske inte är, det kanske är väldigt klassiskt och traditionellt att det går i familjen och sen så fortsätter man, eller kommer det in rookies helt från sidan och men på lantbrukssidan jobbar vi väldigt hårt med detta genom olika marknadsföringsinsatser som Jobba grönt bland annat, som är ett samarbete mellan Gröna arbetsgivare och LRF. Och på skogssidan skulle jag gissa då att det inte är lika stor på förhand, den typen som du säger, att man inte känner till yrkena från början, att de inte finns eller sådär. Så att jag tror att man kan komma in utifrån så väl man bara får koll på det. Det är inte så att man tänker att min familj jobbar inte med detta så då kan inte jag göra det. Annars verkar det, om att döma av den allmänna debatten, finnas ett stort intresse för skog och skogsfrågor. Men det kanske är ur en annan aspekt ofta. Men jag tänker, även om man har en kritisk inställning till dagens skogsbruk, vill man påverka så gör man ju naturligtvis bäst inifrån så att säga.
Men jag tror, var det ni gröna arbetsgivare som också hade du nämnde att ni gjorde satsningar mot lantbruk. Var det ni som hade den här satsningen till senaste stora skogsmässan, Elmia, riktad mot gamers? Ja, det var det. Om jag minns det rätt så var det att man fick utmana gamers då med att köra skogsmaskin i ett slags, som ett dataspel. En simulator. Ja, och det är ju liksom en del av framtiden. Det är möjligt att vi kommer komma dit också med den tekniska utvecklingen, att det så det ser ut längre fram. Lockar det? Funkar det? Ja, men det var väl succé där nere. Det tyckte ju ungdomarna är roligt framförallt. Och det är så vi behöver börja då. Att vad är det egentligen att köra skogsmaskin? För att jag tror att väldigt många har en förlegad bild av vad man gör i skogen när man är ute och arbetar. Och det här gäller ju alla yrken när man kör någon slags maskin. Att en traktor ser inte ut längre som en grolle gjorde på 50-talet. Utan en skogsmaskin idag är ju väldigt tekniskt avancerad. Det är väldigt många knappar, alltså en stor data med vilket träd man ska fälla på vilken höjd. Och massa olika förutsättningar som styr vad man ska göra i datorn. Så det är ju mycket mer tekniskt avancerat än vad man tänker sig. Och när man vet det så kan det ju också locka en annan typ av framtida arbetskraft, en annan typ av elever när man vet vad det faktiskt är man gör på arbetsplatsen. Så där finns ett stort jobb att göra, men det är också genom sådana här insatser då som man kan få upp intresset och visa att lite som du sitter och styr en joystick i dataspelet, lite så är det att köra skogsmaskin också. Det finns väl någon sån här, jag vet inte om jag ska kalla det klyscha, men att en skördarförare tar fler beslut än en JAS-pilot. Och nu vet jag inte exakt hur man mäter det. Jag antar att det är beslut per tidsenhet eller något sånt där. Så det är ju väldigt liksom så tekniskt avancerat, och jag tror inte heller att varenda människa har, vad ska man säga, simultankapaciteten för att klara av det där, helt enkelt. Eller klara av det på att bli riktigt bra på det. Nej, det är många beslut man ska ta hela tiden. Det är ju nya träd hela tiden, så varje träd är liksom unikt. Det är det naturliga material vi jobbar med. Så att det ska mätas och kontrolleras vilken höjd det ska fällas på och vikt och vad som kommer hända. Och så att det är många faktorer som spelar in. Men hur pass attraktivt är det då lönemässigt? Hur står sig lönerna? Ja, men jag tog med lite snittsiffror här. Så om man jobbar som tjänsteman i skogen så har man 46 500 i medellön. Om man arbetar inom skogen så är medellönen på 32 400. Så att den ligger precis runt det här var 2024 års siffror. Så att medellönen totalt ligger där medellönen ligger för arbetskraft i Sverige ungefär. Så att det sticker inte ut åt något håll egentligen. Lönenivåerna är alltså inte det som är avgörande, så att man släpar efter jämfört med andra jämförbara branscher, att ungdomarna kanske väljer någonting annat då, lönenivåerna är jämförbara med andra branscher. Ja, om vi ser på hur det ser ut när man har gått en skoglig utbildning, så är man ju väldigt många går direkt vidare till jobb, och man skriker ju efter arbetskraft, så att det finns ju väldigt goda möjligheter att få ett jobb. Och här är ju, eftersom lönenivåerna de är kollektivavtalade och de är konkurrenskraftigt satta, så att nej, det är inget hinder för skogen med lönenivåerna. Sen är det ju upp till företagen själva att sätta lönerna. Jag vet inte om jag ska säga emot det baserat på hörsägen, men som i norra Sverige hör man ju ibland om de som är intresserade av att köra entreprenadmaskin ska jag göra det i skogen eller i gruvan, så att säga. Ja, men då betalar gruvan väldigt mycket bättre, och då blir det den maskinen man hamnar i istället. Kanske inte alla, en del gillar det säkert att vara ute i dagsljuset, men... Och det ligger säkert någonting i det, eller det ligger någonting i det, och det tror jag beror på förutsättningarna vi har i, om man tar hela kedjan då, om man tittar så. Så att om du jobbar i gruvan så finns det en mycket hög betalningsvilja efter. Det kanske finns en begränsad resurs av det som gruvan utvinner, vilket gör att det finns större ekonomiska incitament till löner i det upphandlade ekonomiska utrymmet, om vi uttrycker det så. Medan i skogen så finns det ett avtalat pris för mängden virke eller vilken del av kedjan man nu är i, och inom det så måste man ju förhålla alla kostnader. Det är maskiner, det är löner och det är allt annat som är kopplat till att driva ett företag. Så om man inte får, om betalningen för en viss mängd utfört arbete överstiger det man kan betala, så kommer man inte ta det arbetet. Så att det har man också att förhålla sig till när man sätter lönerna här.
Så du nämnde förutsättningar. Det är ju lite speciella förutsättningar för många av de praktiska skogsjobben. Det är ju inte så att du kan sitta hemma vid skrivbordet eller gå ut på tomten och göra röjningen, planteringen eller avverkningen. Nej, så är det ju. Så att de här yrkena har lite olika karaktär egentligen. Om man tittar på frågan egentligen då, varför är det så svårt att få folk att jobba i de här yrkena? Ja, men för det första så när man tänker på ett yrke så tänker man ofta på att min arbetsplats ligger på punkt A och jag bor på punkt B och så tar jag mig dit varje dag, är där en viss tid, till exempel i en fabrik då jag är där 7-16 och sen går jag hem och fabriken ligger på samma plats imorgon. Så ser det inte ut i skogen. Skogen finns på samma plats imorgon, men platsen i skogen jag ska arbeta kommer inte vara på samma plats nästa vecka eller nästa månad. Och det gör ju att framförallt om man jobbar med plantering och med röjning så kommer det vara ganska stora avstånd som jag kommer flytta mig. Och det här skapar ju då effekter som drar ner attraktiviteten på yrket eller svårigheten att bemanna egentligen. Det är lite rallarjobb helt enkelt. Ja, men det blir den geografiska spridningen att arbetet flyttar på sig. Det är säsong, så att om du jobbar i Norrland så har du inte lika lång barmarkssäsong utan det kommer ju snö och då kommer inte arbetet för röjning och plantering vara lika lång. Så då behöver man ju flytta på sig igen. Det vill säga att det finns ingen heltidstjänst för plantering av skog i Norrland. Krasst uttryckt. Och sen är det ju kompetensnivå då om man pratar igen tillbaka till maskinerna. Men de här sammantaget gör ju att vissa yrken är ganska svåra att bemanna. Om man med liksom traditionellt som man ser på ett yrke att man ska gå dit varje dag året runt, ha en fast anställning och ha yrket på samma plats. Sen nämnde du också att skogsbruket är egentligen beroende av en andel utländsk arbetskraft. Det känns som att det samtidigt blir lite hinder så att säga för ny rekrytering nationellt. Och då fyller man det här behovet istället för att få in någon som redan finns i Sverige som kan liksom komma in och växa inom det här. Utan det blir färre möjligheter. Ja, så om man tänker på lång sikt så är det ju väldigt viktigt att vi sprider ordet om hur man jobbar i skogen och vilka möjligheter det finns. Att någon känner någon som jobbar i skogen och sen att den sprider ordet att ja, men det är väldigt roligt och bra och ett bra arbete helt enkelt. Men på kort sikt så är ju företagens lösning att få någon som utför yrket här och nu och som utför jobbet här och nu. Och då blir lösningen att ta in utländsk arbetskraft eftersom det inte finns tillräckligt med kompetens på den inhemska marknaden eller tillräckligt med mankraft eller vilket ord man vill använda. Och det är ju en lösning som finns, men för långsiktig kompetensutveckling i Sverige så blir det ett problem. Att vi inte redan här och nu kan sprida ordet bland de som jobbar. Och till deras anhöriga, till deras familj, till deras vänner. Så att det är ett svar på kort och lång sikt egentligen, med hur man löser situationen här och nu. Sen pratade vi lite om att det kanske inte finns så stor kunskap om hur de här jobben egentligen ser ut och så. Från min skrivbordshorisont är det också flera av dem som omformas ganska kraftigt nu med olika typer av IT, digitala hjälpmedel, AI, fjärranalys. Alltså det öppnas nya möjligheter men kräver väl också ny kompetens. Ja, men precis som många andra delar av yrkeslivet och många andra branscher så går ju skogen också samma väg. Att här blir mer datadrivet, mer tekniskt drivet vad man ska göra. Man kan ju övervaka mycket större ytor med drönare, titta skog. Man kan sitta på distans och titta in hur skogen ser ut. Man behöver inte ge sig ut i den på samma sätt. Och all typ av arbete som innebär den här ökade andelen användning av teknisk utrustning sker ju även inom skogen. Och där vet vi inte hur det kommer se ut längre fram. Men det är ju en möjlig teknisk utveckling att inte vet jag, men 10 år att man sitter på distans och kör skogsmaskin. Ja, det har man väl redan gjort försök med. Ja. På labbet funkar det så att säga. Ja, men ute i verkligheten också att det skulle gå hem. Det i sin tur säger ju inte att vi inte kommer ha någon som jobbar i skogen, utan man kommer fortfarande behöva gå dit och aktivt stödja mekanikerarbete till maskinen. Man kommer ju aktivt behöva besöka platsen i olika
syften i arbetet. Så att den skogliga närvaron kommer inte på något sätt försvinna för människan heller. Men det kanske underlättar att man kan göra arbetet på distans. Vilket då är en större framdrift inom skogen eftersom man tvingas göra de här tekniska lösningarna eller nå de här tekniska lösningarna snabbare eftersom man inte har arbetskraft. Hade man haft det på plats så kanske inte den här tekniska utvecklingen hade gått så snabbt. Men nu tvingas man ju göra det. Den typen av undersökningsarbete för att vi överhuvudtaget ska kunna ha ett fungerande skogsbruk på sikt. Och det här gäller ju då inte, om man går tillbaka, vi kan komma tillbaka till det senare, men det gäller ju inte plantering och röjning. För där har det ju inte varit samma tekniska utveckling som i en skogsmaskin under de senaste 50 åren. Utan där är det fortfarande väldigt manuellt och en mer manuell syn på vad arbetet är. Men vi kan ju komma tillbaka till det. Har man blivit mer bekväm så därför måste man hitta tekniska lösningar för att alla inte vill vara utomhus. Är det handlar om? Det låter lite sorgligt. Vem vill inte vara i skogen en hel dag? Årstidsbundet kan man säga. Ja. Vad sa du? Årstidsbundet. Ja, men lite så. Det är ju precis, jag tror förändringen, om man tittar på ett samhällsplan, vad är ett yrke? Det har ju förändrats väldigt kraftigt under de senaste 50 åren. För många är ju ett skrivord och en dator förknippat med ett yrke. Det är ju inte de arbetsredskapen man har när man jobbar med skogsvård, plantering och röjning då. Och att vara ute i skogen en hel dag, det kanske inte alla skulle ha något emot. Det kanske skulle vara en större bas om det var det som var jobbet. Men att vara i skogen är ju inte arbetsuppgiften, utan arbetsuppgiften är ju att plantera eller att röja. Och det är ju fysiskt krävande. Och det kräver ju att man arbetar på ett sätt som är fysiskt ansträngande under ganska lång tid. Och det passar inte alla. Och om man då har blivit mer bekväm i vad ett arbete är så kommer man ju sålla bort det i ganska stor utsträckning eftersom man inte vill göra den typen av arbetsuppgifter. Så bara där har vi en uppförsbacke utöver då att arbetet flyttar på sig och att det är säsongsbaserat. Så att jag tror att i de tre anledningarna så hittar vi en ganska stor förklaring till varför det inte är så många som bor i Sverige som utför de här yrkena, utan det är ganska mycket utländsk arbetskraft. Men nu sitter vi, och det kanske beror på hur vi själva jobbar, sitter vi och jämför mycket med, vad ska jag säga, skrivbordsjobb. Om vi jämför med den andra sektorn för gröna arbetsgivare, lantbruket, är det någon skillnad i problembilderna där? Eller är det likartat på bägge, både lantbruk och skogsbruk? Ja, för lantbruk så blir nog problembilden mer lik det vi har på entreprenadsidan, det vill säga när man kör skogsmaskin för avverkning. Att man har i ganska hög utsträckning arbetskraft som finns redan i Sverige. Det är svårt att hitta kompetens, så att om vi bara får till kompetenslyftet så skulle vi kunna lösa stora delar av arbetslöshetsproblemet inte arbetslöshetsproblemet, men i arbetskraftsproblemet inom lantbruket. Så att det problemet som vi har just på skogsvårdssidan, det skulle jag säga är något annat som är mer unikt för just skogsvård. Men det låter ju ändå som att man är lite på tårna där och försöker liksom hitta, anpassa sig och försöka förstå vad som är en tidens tand, vad man söker när man funderar över en yrkesval. Så att det är mer om liksom teknik och beroende på vad man önskar. Men är utbildningarna rätt utformade idag? Just så att, eller eftersöker ni någonting annat så att det skulle kunna bli än mer attraktivt till att söka sig till de här utbildningarna? Ja, många av de här yrkena går ju mot att bli lite mer akademiserade just av den här anledningen att det blir mer tekniskt. Så att utvecklingen inom STEM-ämnena är ju väldigt viktiga när vi pratar om naturvetenskapliga ämnena. Det är inte bara ingenjörer som behövs, utan det är välutbildade personer som även ska jobba inom skog. Och då pratar vi inte bara jägmästare, men vi pratar andra typer av planerare som kan styra de här maskinerna, som kan förstå hur det här ska sättas upp och liknande. Så det finns ju en akademisering i det. Sen så är det ju väldigt viktigt att föra med sig det genom hela kedjan. Men med det sagt så de här mer manuella yrkena går ju inte den här tekniska utvecklingen till möte. Så där är det ju inte det som saknas, att man behöver vara mer tekniskt kunnig, att man på något sätt väljer bort vissa grupper som inte vill vara mer avancerade och sådär. Utan här behövs ju folk som kanske inte prioriterar att hålla på med just IT och dataspel och sådär, utan
Det är en annan yrkesgrupp. I ett jobb då som, om vi kommer in på det, beskrivs som ett enkelt jobb i liksom bemärkelsen att du behöver ingen utbildning för det här, utan det är ganska snabbt lär dig på jobbet, gå ut och plantera skog. Men så enkelt är det ju inte egentligen. Det är ju enkelt i bemärkelsen enkelt, men det är väldigt tufft, fysiskt krävande. Och där, den matchningen mellan de två begreppen, vad som är enkelt och inte, där går man ju ofta fel politiskt när man tolkar vilka jobb som vilka personer borde ta. Ja, och sen det här med plantering, enkelt, så enkelt är det kanske inte om man tittar på de plantutvärderingar som Skogforsk har gjort de senaste åren. Nu kan man väl inte säga att det har varit ganska dåliga resultat där, kan man säga. Det kan man säga. Men man kan ju inte säga att alltihopa är plantörens fel. Men uppenbarligen krävs det mer kunskap eller tid eller någonting behöver göras bättre för att få det resultat man hoppas på. Ja, men det är ju levande materia om man säger så. Det är ju i alla fall en naturlig resurs. Ja. Så att det kommer inte bara växa där man sätter det, utan det är att sätta det där det har förutsättningar för att växa. Ja. Och det är ett beslut som du behöver ta på ganska få sekunder egentligen för att få någon effektivitet i det här arbetet. Så det går inte att gå ut där och ta en planta och stå och fundera var man ska sätta den en lång stund och sen gå vidare till nästa. Utan det är ju en yrkeskunskap som man behöver ta fram i. Var ska jag sätta trädet för att det ska kunna växa långsiktigt? Fort och rätt. Fort och rätt är väldigt bra uttryckt. Och det passar inte heller alla, utan det behöver ju ändå några slags kompetenser som inte är förknippade med ett väldigt enkelt jobb. Ja, förlåt. Det är lite dålig feedback loop på planteringarna, för jag tror att det är sällan en plantör kommer tillbaks 5 år senare och får se hur det gick för de där plantorna han satte ner. Nej, inte för själva plantören, men för företagen som hade det uppdraget. Ja. Så får de nog höra det förr eller senare om det blev bra eller dåligt. Ja. Men jag tänker på rent ekonomiskt då. Vilken betydelse har skogen för som arbetsmarknad? Ja, men, skog som sådant täcker ju 70% av Sveriges yta. Så att det finns ju enorm potential. Sverige och Finland har ju förutsättningar som är unika för globalt. Vi har en väldigt stor naturresurs i skogen. Och det finns ju andra länder som Ryssland och Kanada som också har det. Men för att ta i ett europeiskt perspektiv så har vi en väldigt en bättre förutsättning än många andra länder. Sen använder vi det på det maximala sättet. Nej, det gör vi inte, och det är inte det vi ska diskutera heller egentligen. Utan det vi kan säga är att i skogen som täcker så pass mycket yta så jobbar 0,7% av de sysselsatta i Sverige. Så att det kan ju låta ganska lite att det är så den andelen som jobbar i skogen. Men man bidrar ändå med 3 gånger så mycket till BNP totalt sett genom hela skogskedjan. Och då ska man komma ihåg att när man mäter BNP så är att även om man kommer upp i 2-3% så låter inte det heller så mycket. Men det är väldigt mycket eftersom att en stor del av BNP från början är offentlig sektor eller andra omtransfereringar av pengar som sker. Så att varje sån här bransch som finns som uppgår till 2-3% av BNP är väldigt viktig för det totala välståndet. Men bara backa tillbaka, du sa att 0,7% arbetar i skogen och då talar vi om primärproduktion eller? Precis, då talar vi bara om skogsbruk, det vill säga från ägandet till att virket ligger redo för lastning. Ja. Så då pratar vi inte om de som jobbar i senare led, man jobbar på massabruk, pappersbruk, kör virke, man jobbar i alla andra kringtjänster, elektriker och så vidare, utan det tillkommer ju. Och sen tillkommer lokalsamhället, vikten av att där det finns skoglig näring så finns det också en butik, det finns andra servicekontor och liknande. Så det är också tillfällen som på något sätt indirekt skulle kunna kopplas till den skogliga verksamheten. Mm. Men om vi tar bara skogsbruket igen då, så de här 0,7% det är totalt. Sen hade vi ju en klar mansdominans, som man tittar på män som helhet så är det ju 1,5% istället som jobbar inom skog av den totala antalet sysselsatta. Och då är vi uppe på över 1 av 100. Så att då är vi ändå någonstans. Sen om man tittar på vissa kommuner så är det ju en betydligt större del. Om man är en liten kommun i glesbygd med relativt få anställda eller en kommun i glesbygd med relativt få invånare där man har mycket skog, alltså skog är en del av orten. Där är den andelen betydligt högre. Och vi har vissa kommuner som har över 10% sysselsatta som jobbar inom skogsbruket. Så att
I antal personer blir inte det så mycket, men i andel och vikt av den kommunens sysselsatta, skatteintäkter och så vidare, överlevnad överhuvudtaget, så är skogen väldigt viktig. Men då de här, vet inte, mer långsiktiga spelreglerna som påverkar både skog och arbetsmarknad och så, hur står det där? Alltså... Nej, men vad man behöver i skogen växer ju över en väldigt lång tid. Det är ju, kan du ju säkert mycket bättre med 70-100 år som det tar för skog att växa upp och bli färdigt. Under den här perioden hinner det ju hända väldigt mycket. Men för de som verkar i skogen så är ju långsiktiga spelregler egentligen A och O. Framförallt då om man är företagare så vill man ju veta vad som gäller. Så det rent skogliga planet är att där vill man ha konkret, vad gäller för mig? Och så ser det inte riktigt ut idag, utan det är ganska mycket osäkerhet. Men om man pratar arbetsmarknaden specifikt så hade man ju mått mycket bättre om man visste att kompetensförsörjningen fungerar, det finns arbetskraft att få tag i och om 10 år kommer de här näringarna stå starkare än vad de är idag och alla jobbar för att nå dit. Och det försöker vi ju vara med och påverka, men det behövs ju hjälp och det behöver ju hela samhället vara med egentligen att forma och förstå vikten av skogen som del av ekonomin totalt. Just de där spelreglerna måste det vara, tänker jag, det känns som att det stormar ganska mycket kring skogspolitiken. Och hur det påverkar drivkraften också då till att är det en säker bransch eller inte? Ja, och där kommer vi tillbaka till just kunskapen. Vet man när man är med i den här debatten vad man gör i skogen? Dels vilka arbetstillfällen som finns, vad de som jobbar i skogen faktiskt gör för arbete, vad det skulle få för konsekvenser om man drar ner på avverkningen. För vi pratar ju ofta, när man pratar om den här frågorna i debatten så är det ofta miljömässiga saker man pratar om. Men vi hör väldigt sällan att man lyfter in arbetsmarknaden som en del i den här ekvationen. Det vill säga om vi drar ner produktionen i skogen, om vi drar ner skogsbruket i Sveriges betydelse totalt sett, vad får det då för konsekvenser för ekonomin? Och man kan ju tänka sig då att om man är en kommun där 10% jobbar inom bara skogsbruket, vad skulle det få för konsekvenser för den kommunen på sikt om man skulle halvera eller sluta avverka skog i Sverige? Nu kanske inte de siffrorna är uppe på bordet, men om vi tar det som exempel. Väldigt stora, och lika då för Sveriges ekonomi. Vi skulle ju förlora ett ben som betyder väldigt mycket för vårt välstånd. Och är det någonting vi behöver framåt så är det ju tillväxt i det här landet, eftersom att vi har stått still med tillväxten i 3 års tid. Så att vi behöver ju allt som kan få in pengar till Sverige. Kanske inte till vilket pris som helst, men jag tycker ändå att man ska lyfta upp den här arbetsmarknadsfrågan högre när man pratar om en näringsvara eller inte vara. Jag tycker just den där frågan med lokal påverkan är intressant, för stundtals är det ju uppe siffror över skogssektorns betydelse för Sveriges nationella ekonomi, och en del tycker det är mycket, andra tycker det inte är så mycket. Men oavsett hur det ser ut nationellt så är det ju en väldigt mycket större betydelse vad ska vi säga, på landsbygden, i mindre orter som redan är relativt sårbara sett till antal arbetstillfällen och sysselsättningsmöjligheter. Och så har vi då hela också det här paketet med kringtjänster så att säga. Du pratar bara om de som är anställda i primärproduktion, men runt det där så kommer det ju sen massa timmerbilsförare, bruket ska ha elektriker, rörmokare och så vidare och så vidare. Så att en stor betydelse lokalt för många mindre samhällen. Absolut. Och sen hänger det också ihop med, om man tar det andra spåret som vi har med lantbruket, många som är skogsägare är också jordägare. Så att man kanske driver lantbruk separat, och då är det den näringen som också påverkas. Så att hela primärproduktionen, om man tittar både lant- och skogsbruk, står i vissa kommuner för en betydande del av ekonomin. Jag tänkte också på lite grann med långsiktiga spelregler som vi var inne på. Jag tänkte börja prata om EU-beslut, och det sker ganska mycket olika förutsättningar. Artskydd, återställning av natur och skogsavverkningsförordning och så vidare och så vidare och så vidare. Jag vet inte riktigt om de pratar om just kompetensförsörjningsmässigt.
ungdomar kanske inte riktigt är med i detta, men tror du på något sätt att det här påverkar framtidskänslan kanske för man som står inför ett yrkesval? Ja, det påverkar ju synen vilken bild vi sprider av skogen. Om vi sprider den som en resurs som finns, det är framtiden. Skogen är det material vi ska använda till hus, till möbler, som råvara i alla möjliga sektorer. Eller om det är någonting vi ska ha som förvaring av kol. Det är ganska två olika bilder, men skogen kommer ju vara där. Så att det beror på vilken bild man vill föra vidare till framtida generationer. Och sen om de då väljer yrke så kommer de absolut ha med det som en faktor i sitt beslut. Om man tror att det här är någonting att satsa på eller inte. Så för att de långsiktiga spelreglerna ska funka så behöver vi ju sända ut en positiv signal av skogen som arbetsmarknad. För annars kommer vi ju självstrypa det här på sikt. Och då kommer vi bli ännu mer beroende av utländsk arbetskraft. Och då är ju risken att vi kommer se ännu större skärpningar av möjligheten att anställa utländsk arbetskraft. Och har vi de två ekvationerna, att vi får färre som utbildar sig i Sverige samtidigt som det blir svårare att anställa utländsk arbetskraft, ja, men då blir det kommer bli både dyrt och svårt, dyrare och svårare att få tag i personal till skogen, och det blir ju inte bra. Och då har vi på något sätt reglerat bort en konkurrensfördel som vi hade genom att vi har så mycket skog som vi har i Sverige. Och det känns ju onödigt. Tack så mycket! Joakim Wirén, Gröna arbetsgivare, Ulf Aronsson, ATL, jag heter Cecilia Adolfsson, är programledare på ESAN. Tack så mycket! Tack! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.